Är Bermuda-triangeln bara ett stycke vatten mitt i havet? Eller finns det något mystiskt och hemligt i dess mitt? Kanske är det rent av därifrån som reptilierna och resten av ondskans triumvirat styr hela våran värld. Det är detta vi ska ta reda på i dagens avsnitt av Mystikhörnan. Hej och välkomna till Mystikhörnan, kära sanningssägare. Idag är vi ute och letar efter ondskans triumvirats högkvarter och vi tror att vi har hittat det. Men då kanske ni undrar, hur hör detta ihop med Bermuda-triangeln? Tillåt mig att förklara. Bermuda-triangeln är en bit hav utanför USA, men det är inte vilken vattenpöl som helst. De senaste 500 åren har ett stort antal båtar och flygplan åkt in i triangeln och försvunnit spårlöst och ingen har någonsin lyckats förklara vart de tagit vägen. En del säger att de har gått på grund eller förlist i en storm, men som ni säkert hör så låter det misstänkt likt en bortförklaring. En bortförklaring gjord för att dölja den verkliga sanningen. Sanningen är att Bermuda-triangeln egentligen är en säkerhetszon. Mitt i triangeln ligger nämligen en hemlig ö. En ö som är så hemlig att den inte ens går att hitta på Google-kartan. Detta, mina vänner, det är platsen där ondskans triumvirat, sammansvärjningen av aliens, reptilier och Illuminati, har sitt högkvarter. Det är härifrån de styr världen. Och skulle någon komma för nära med sin båt eller sitt flygplan, så blir de nedskjutna. Fast, alltså, du vet väl att Bermuda-triangeln är en av världens tyngst trafikerade platser. Du åker genom hundratals båtar och flygplan där varje dag. Jo, men triumviratet kan inte skjuta ner exakt alla som åker förbi. Då skulle ju folk börja misstänka något. Det är bara de som kommer riktigt nära som blir nedskjutna. Och hur många är det? Typ en på 10 000? Tja, i runda slänga, ja, något sånt. Alltså är det lika många som dör i helt vanliga båt- och flygplansolyckor i resten av världen. Fast just här blir de mördade istället. Exakt! Fan, du är med då, Leffe! I alla fall, vi kan inte lyckas hitta den riktiga Bermuda-triangeln idag. Men om vi sanningssägare någonsin ska lyckas besegra triumviratet och rädda världen och deras grepp, så måste vi lära oss hur man ska infiltrera till och med deras allra mest hemliga baser. Och här, i den här skogen, så tror jag hittat ett sätt för oss att göra det. Över till min reporter i fältet, Kenneth Hyvel, som har mer saftiga fakta. Vi befinner oss idag i en skog utanför Glomslöv i norra Skåne. Denna natursköna plats kan verka som vilken skog som helst, men den har en hemlighet som väldigt få känner till. Här, i denna skog, finns en uppsamlingsplats som lokala reptiler använder för att ta sig till högkvarteret i Bermuda-triangeln. När vi kom till den här skogen stötte vi på Leif Alvarsson, en erfaren orienterare. Han berättade för oss att han irrat runt i skogen här i 7 år och han var helt säker på att detta var Glomslövs egna Bermuda-triangel. Okej, Leif, du sa att du hittade den här platsen för 7 år sedan. Hur gick det till? Ja, jag hade hört talas om skogen innan. Och i orienteringsstugan så fanns ju en karta där det här området bara var täckt av en vit fläck. Men någon hade ritat en röd plupp mitt i fläcken. Och en röd plupp, det betyder en borttappad kontroll som någon har satt ut men aldrig återfunnit. Så, jag stack ut i skogen och började söka. Men när jag närmade mig platsen började kompassen bara att snurra. Det var då jag visste att jag hade hittat Glomslövs Bermuda-triangel. Lyckades du någonsin komma till triangelns mitt? Nej, det är det jag försökt med i 7 år. Det är där kontrollen finns. Aha, okej. Okay. Så, nu hjälper det mig att hitta kontrollen. Ja, det kan vi väl göra. Bra. Nu vänder den. Självklart. Utan att veta det hade Leif kommit nära triumviratets högkvarter. Det han trodde var en kontroll på kartan. Han gick med på att visa oss vägen dit, men vägen var kantad av snö och djupa lerpölar som hade förstört mina nya dojor. Så vi var tvungna att ta många omvägar. Okej, var fan är vi nu? Jag vet inte. Vi ska inte du vara en orienterare? Jo, men jag är vilse. Du skulle kunna springa vilse i ett rum. Ge mig den, pappa. Okej. Så vi menar de här långa, raka strecken. Elenier. Och de här bruna, wobbliga strecken. Höjdkurvor. Och här är reptilien. Jag menar kontrollen. Ja. Mm. Men för fan, det är bara upp på backen. Är det? Ja, kompassen, det pekar. Skit i kompassen! Nu ska vi jaga reptilier! Vad sa han? Det är bäst att inte lyssna allt för mycket på vad han säger.
Där är det! Uppsamlingsplatsen! Det där ser inte ut som ett näste. De har sorgen glänta ju. Ja, vad fan trodde du det skulle vara? Ett jävla hotell eller? De försöker göra det så diskret som möjligt. Okej, vi måste planera detta noga. De är fler än oss, men om vi överraskar dem så kan vi vinna. Om vi skjuter ett par här från buskarna och anfaller från två håll på mitt kommando, då kan... Okej, gubbar, nu tar vi den! Leif Alvarsson! Han bara sprang. Okej, vi får bara göra det här. Du som är ledaren här. Men Morgan, känner du inte igen mig? Carl Pettersson! Är inte det han du brukade lajva med? Käft, Leffe! Jag tar det som ett ja. Du har inte riktigt rätt, Leffe. Det är nämligen så att den här kroppen kanske till... Morgan, han ska få en tandställning. Det var ett jävla tjat i den här tandställningen. Lugna dig. Han försöker bara psyka dig. Du har ingen tandställning. Nej, det har jag fan inte. Psh, hur som helst. Den här kroppen kanske tillhör Carl Pettersson, men han har sedan länge förlorat kontrollen över den. Jag visste det! Alla mina forna vänner har blivit övertagna av reptilier! Eller så är det också bara en del av livet. Jag kollade pulsen på en av dem som dog innan och han spelade bara död. Hör du med ditt jävla arse eller? Jag sa håll käften! Han har faktiskt en poäng, Morgan. Både du och jag vet att vår gamla livegrupp heter Triumviratet. Men det var du som höll oss tillbaka, den enda som inte insåg potentialen i att alliera oss med våra reptilianska härskare. När du äntligen gick ur gruppen så lät vi reptilierna ta över våra kroppar. Och sedan dess har vår makt växt för varje dag som gått. Men om ni inte är kvar i era kroppar så är det bara reptilernas makt som har växt. Jag tror jag förstår varför du hatar honom. Så, du menar att ondskans triumvirat egentligen styrs av reptilier? Exakt. Så, hela grejen med att triumviratet är en sammansvärjning mellan aliens, reptilier och Illuminati... Är det bara en lögn? Precis, en lögn för att hålla er borta från den verkliga sanningen. Att reptilierna ensamma legat bakom allting hela tiden. De sluga jävlarna. Och nu har vi båda uppfyllt våra syften i deras mästerplan. Du och ditt tramsprogram har fått människor att skratta åt reptilierna och tro att de är påhittade av galningar som du. Och vi i triumviratet har stoppat dig varje gång du har kommit för nära att sabotera deras planer. Vad är deras plan egentligen? Att ta över världen? Exakt. Jag visste det! Fram tills nu så har det funnits för få reptilier på jorden för att kunna kontrollera hela mänskligheten. Men nu är en hel armé på väg från moderplaneten Nibiru för att ge oss förstärkning. Inom bara ett år så kommer hela världen vara våra järnslavar. Och då är jorden äntligen vår! Så fan heller! Det här är för min dotter! Okej, han är död. Är ni färdiga med ett jävla levande nu? Vad fan, Leffe? Tror du det här är en jävla lek? Ja. Det är allvar! Reptiljävlarna har lurat oss hela tiden och nu kommer de med förstärkningar. Och vad fan kan vi göra? Inte ett piss! Vi kan bara sitta här och vänta på att de ska landa med sina ufosar och ta över hela världen! Gistades! Okej, hur gjorde du det där, Morgan? Den här gången, jag menar, jag gjorde inget! Vänta, jag tror jag fattar. Pusselbitarna faller på plats. Det här är inte alls en uppsamlingspunkt till Bermuda-triangeln. Det är en landningsplats för reptilernas ufon. Det här är vår räddning. Vi kan ta det här ufot och flyga till reptilernas planet och stoppa dem innan de tar över jorden. Okej, visst. Men kan du flyga en sån här? Nej, men det kan väl inte vara så svårt. Det är bara att trycka på lite knapp. Det är faktiskt ganska svårt, Kenneth.
Det krävs flera månader av träning för att ens lära sig att lyfta och landa med en sån här pippi. Men hur vet du det? Jag har flugit en sån här förut. Jag har inte berättat det här tidigare. Men... jag är en reptilie. Okej. Men hur? Jag vet att det är svårt att tro. Men tänk själv, Kenneth. Du vet ju inte så bra på det, Morgan. Nej, okej. Men tänk så här. Hur tror du jag kunde sätta min själ i en holokrox? Och hur tror du jag kunde ta tillbaka min kropp så enkelt efter vi besegrat Dag Morgan? Det är bara reptiler som kan göra sånt. Exakt. Och har du inte märkt ibland hur min mustasch och glitchat och ändrat färg? Precis som reptilernas förklädnad ibland glitchar. Så här är gissande så har du kunnat missa det här. Så vad du menar är att du också är und? Eller va? Nej, Leffe. Till skillnad från dem vi slåss mot är jag en god reptilie. Jag kom till jorden för 40 år sedan för att stoppa invasionen. Och sedan dess har jag kämpat mot reptilregeringen. Och nu är det dags att ta kampen hem. Till Nibiru.